Hej och välkomna till Lego Harry Potter Collection! I förhållande så klarar jag av banan The Dark Lord Returns i detta spelet då, alltså Years 1-4. Vi avslutade då år 4 alltså. Idag så ska vi påbörja nästa spel som är Lego Harry Potter Years 5-7 då alltså. Så vi trycker väl igång där då och så får vi se vad som händer helt enkelt. Det var ett tag sedan man körde detta spelet alltså. Eller inte i själva collectionen, men själva det här spelet i collectionen då, 5-7. Vi ska se här om vi kan starta igång här snart. Det är VB Games igen. No shit, det är ju samma skapare helt enkelt som i förra spelet. Och det kommer en liten intro cutscene här. Det är ju Traveler's Tales som har utspelat. Som vanligt när det gäller Lego-spel oftast. Vi ska se om... precis nu. Press any button. Okej. Så vi kör väl new game då, men vi kan kolla controls först. Det borde vara samma i alla fall. Tror jag. Det är 1 av 4. Man kan ha Joy-Con som man vill, men jag kör ju den här Pro-kontrollen. Men det verkar vara ungefär samma. Quit to launcher? Nej, det vill vi inte. Vi kör new game helt enkelt då. Slot 1 får det väl bli. Yes, save successful. Då ska vi påbörja år 5 alltså. Cedric Diggory dog ju alltså förra året. Harry är ju inte särskilt glad över det, tror jag inte. Där ser vi i tidningen. Cedric Diggory är död. Jag tror texten var typ så här legobitar, det var lite kul. Där är Dudley i alla fall. Dudley Dursley som han kallas. Det är Harrys kusin som ni kanske känner till. Och han retar Harry nu för att Cedric dog eller någonting. Och då blir Harry riktigt arg. Till och med så arg att det börjar oska här uppe nästan ser ut som. Men det börjar bli oväder i alla fall. Det var ju märkligt. Nej, det är inte jag. Jag har ingen aning om hur det hände. Ja, jag vet inte. Men ja, nu kör vi i alla fall då. Och det första jag märker är att FPSen är väldigt låg. Men det kanske bara är nu i början här. Vänta, press X to switch characters. Det kan man. Så det här spelet släpptes ju lite efter Years 1-4 då. Det är ganska likt 1-4, men det finns ändå en del skillnader faktiskt. Jag skulle vilja säga att karaktärsmodellerna är ganska mycket bättre i detta spelet. Och ni ser liksom det, men det är generellt snyggare liksom. Även om frameraten är lite si sådär, men jag tror typ att det här spelet är capat på 30 fps typ. Men det här, alltså det här är inte ens 30 fps, det är mer typ 20 kanske, men... jag tror att det är Switch-versionen som är lite lägre FPS kanske, för Switch är ju inte den bästa konsolen, om man säger så, när det gäller kraft eller sådär. Men det är fortfarande helt okej, tror jag. Hold A to lift glowing Lego objects. Det vet jag om Dumbledore. Undrar hur Dumbledore kommunicerar med Harry här, så det är något skumt alltså. Dudley can pull orange super strength handles. Press X to switch him to him. Jag vet. Så vi kan switcha till Dudley här då. Ska vi dra i denna? Ja. Då får vi en karaktär som är... Det borde vara Dudley. Great Top. Okej. Det är väl den karaktären vi har nu, tror jag. En annan skillnad. Vänta, är det någon musik? Jag vet inte. Jag tror det låter knappt. I så fall. Det kanske inte är så hög musik. Jag vet inte. Sen har jag ganska låg volym på tvn också. En annan skillnad som jag ser just nu är att ikonerna längst upp, de är ju typ så här. De rör ju på sig. Det gör de inte i Years 1-4, tror jag inte. Eller? Det kanske de gör förresten. I alla fall, i Wii-versionen gör de inte det. För jag har ju bara kört Wii-versionen av detta. Och Switch-versionen nu då. Men, de gör inte det i Wii i alla fall, då rör de sig inte. Men det gör de här i alla fall, så det är lite coolt. Men only very strong characters can pull orange handles. Jo, du har sagt det 3 gånger, typ. Men när jag gjorde min förra Let's Play på detta, då var ju faktiskt Lucendo med i denna delen, alltså första delen av Years 5-7. Så shout out till Lucendo, inte för att han gör videos längre typ, men... eller han gör videos ibland nu faktiskt, han har börjat igen lite. Så wow, det där låter märkligt när man skjuter alltså. Eller vad är det som låter? Jag vet inte. You can target objects to cast spells eller någonting stod det. Det får vi väl ta och göra då. Vi kan ta lite pengar här först dock. Sådär. Okej, vi ska se här.
Vad kan vi göra här egentligen? Vi kan ju skjuta ner den där eller? Nej. Boom. Ja, vi måste targeta den. Så ja. Epic time. Jag ska väl lika om på den andra här nu då. Inte där uppe. Där ja. Så. Då ska vi se här. Okej. Jag tror vi ska... Ja, precis. Man ser ju här, man ser här nere hur man ska lägga dem. För att, jag tror man kan typ få lite pengar om man lägger dem rätt faktiskt. Så det kanske vi ska ta och göra. Det är bara att den här är lite i vägen alltså. Bort med den. Vi ska se. De ger oss väldigt mycket tips. Men ja, jag är ju pro gamer på det här liksom. Så jag behöver inga tips. Tror jag inte. Än i alla fall. Vi ska se. Så där. Nej, den satt inte så himla bra alltså. Så ja, perfekt. Denna ska vi titta... Där åker jag tänka mig. Kom igen. Nej, men alltså, det här är ju inte så bra alltså. Okej, så nu. Och så har vi den sista biten här då. Nej, men inte där. Alltså, det här är ju inte det bästa med det här spelet om man säger så. Ja, men alltså, please. Kom igen. Så ja, nice. Få lite pengar. Gött. Finns det inte någonting typ här uppe också? Lite gräs och lite sånt där. Trevligt. Ja. You need to know dark magic to use dark magic. Eller vad stod det? Ja, vi går in hit i alla fall. Så ska vi se vad som händer. Wow, det börjar frysa typ eller någonting. Det är ju lite märkligt. Och oj, det, ja, det är väldigt kallt som ni ser. Men, oh my god, dementorer. What? Vad är det här? Det är ju lite läskigt alltså. Men vi får väl använda expecto patronum då. Kom igen. Wow, expecto patronum. Bort med er allihopa. Bort, bort, bort. Oh shit, de är hur många som helst. Åh nej. Jag missar, nej, nej. De kommer ta Dudley, åh nej. Ja, det är lugnt, jag säger, jag räddar Dudley. Nej. Det funkar inte. Vänta, hur många ska man döda? Okej, så. Wow, wow, wow. Nej, de tar Dudley. Eller, det är väl typ bra, men nej. Vi tar och räddar honom. Skickar efter den där kronhjorten då. Men, oj, nej. Nu gillar inte... Det här gillar inte Fudge, alltså. För nu använder Harry magi utanför skolan. Det är ju inte särskilt bra, för det får man ju inte. Men, oj, Dudley är helt vettskrämd nu, alltså. Och det här är Vernon och Petunia. Ja, Harry har ju begått ett brott nu. Han drömmer om Cedric nu och även dementorerna och wow, det är Voldemort. Vad är det där? Vad är det där? Ja, det är en bra fråga faktiskt. Men det var nog bara en dröm tror jag, men wow. Okej. Nu var monsterögat Moody här och ja, även några andra. Kingsley har vi där. Så har vi Tonks heter hon, med lila hår. Vänta, vad heter den här banan? Dark Times. Okej. Ja. Gold coat. Men vi kan ta de här pengarna, det kanske är smart. Men vilka har vi med oss mer här egentligen? Vi har ju monsterögat. Kan vi ta pengarna? Eller jag är noob alltså. Så, vi har monsterögat. Vi har, ja, det är väl några från Dumbledores gäng så att säga. Dumbledore har ju en ett gäng som kallas Fenixorden. Det är även så, det är ju faktiskt namnet på denna filmen, eller boken då. Harry Potter och Fenixorden. Kanske ni känner till. Oh, den fick vi. Nice. Boom. 1 av 5. Nice. Så. Bra. Wow, vad händer? Okej. Okay. Det går inte så bra för mig just nu, men... det funkar väl. Så de kom nu och hämtade oss. Eller hämtade Harry då. Och... ja, vi ska väl åka någon vart. Jag vet inte. Åh, vad händer? Åh, nej. Oj, det där var ju inte särskilt bra. Alltså, vi kraschlandade här nu. Men, det löser sig. Det verkar som att det är Harry och Kingsley som klarar sig bäst här. Så vi får väl ta och rädda de andra då. Vi ska se, vilka är det vi ska rädda? Det är Tonks och så är det... Ja, jag vet inte. Vänta lite bara. Okej, så där, då kör vi igen då. Då ska vi se här. Men ja, vi ska i alla fall rädda 3 stycken. Jag kollade faktiskt upp en av dem i alla fall. Eller jag hade nästan lite... Nästan det på känn nästan. En av dem heter Elfias Dog. Eller Doge kanske? Jag vet inte riktigt. Stavas som Doge i alla fall, som en mimen. Och ja, det är en av Dumbledores gamla, äldsta vänner egentligen. Så ja, och sen är det Tonks då. Nymphadora Tonks heter hon. Och den i mitten är jag inte helt säker på. Men det skulle kunna vara typ Susan Bones. Finns den som heter. Så det skulle kunna vara den. Men ja, jag gick faktiskt in och kollade på en av mina gamla videos. Eller inte, ja, gamla och gamla, men på Years 1-4. Och där var det faktiskt så att där var det ja, karaktärerna rörde sig längst ner i, eller vad säger jag, längst upp i hörnen där. Så det är likadant här i collectionen på båda spelen. Men nu ska vi se, nu ska vi hugga ner ett träd här. Så vi får lite cash. Oh yeah.
Och där har vi, ja, Susan Bones, eller vad hon nu hette, jag vet inte. Någon av medlemmarna i Phoenixorden i alla fall då. Men, eller Order of the Phoenix, om man ska vara lite internationell kanske. Och just det, nu hjälper hon till här, ja. Vi måste ju, ja, där är monsterögat, ja. Vi måste få upp honom ju. Men vad har vi här då? Vi har någon grej som vi ska sätta på där. Sen har vi denna saken då. Men alltså, det är ju inte bra FPS alltså. Det måste jag säga. Det är riktigt ja, hackigt typ. Eller jag vet inte, det känns, men man vänjer väl sig. Men det var Nymphadora, det var Nymphadora Tonks förresten. Men man vänjer sig säkert. Men alltså, det är ju, ja, det är ganska dåligt om man jämför med Gears 1-4 faktiskt, det måste jag säga. Men ja, det har väl att göra med grafiken liksom. Förmodligen. Så ja, men jag tog även reda lite på att det här spelet 5-7, Gears 5-7 alltså, det är ju ett av de sista Lego-spelen som inte hade voice acting. Så efter detta spelet så hade de flesta spelen voice acting, eller alla nästan, va, tror jag. Så det var ett av de sista som var med sådana här typ sådana ljud. Så ja, det är lite coolt ändå. Men vi ska se här, vi kan göra så här på denna. Då borde vi få den, är det den tredje eller? Tre av fem, okej. Det är ju rätt så många till då, men det löser vi nog. Vi ska se, här uppe är det ju någon faktiskt, men hur ska vi... Vänta lite nu, you need Reducto. Men har vi inte den? Nej, just det, vi har ju inte den här. Men han har ju den, Kingsley Shacklebolt. Det är klart han har Reducto. Harry borde ju dock ha det, för vi fick ju Reducto i Collection, eller i förra spelet. Men ja, de ville väl att man skulle lära sig den igen, antar jag. Alltså, det är ju en grej som inte riktigt make någon sense, men... Jag antar att de måste typ göra det för att, jag menar, annars hade spelet varit ganska tråkigt om man hade alla trollformer som man hade från början, eller i förra spelet. För liksom, ja, då hade du ju redan haft alla trollformer i princip, så det är inte varit så roligt. Men vi ska se, ska vi försöka få de här sista, eller? Vi har ju en här, vänta, du kan ju göra så, för få lite pengar. Men vad kan den sista vara? Här är den, Isoin. Tar vi den också. Så borde vi kunna få någon... ja, jag vet inte. Är det Crests i detta spelet? Nej, det var bara en peng. Ja, okej. Okay. Kul. Ja. Vi använder väl Wingardium Leviosa då. Här borta kanske. Eller, ja, nu blev det på den. Det var inte meningen. Vi kör på den andra. Så. Det är ju bättre egentligen. Så får Harry köpa den sista då. Eller vad är han? Vad gör Harry? Han springer runt. Nu kommer han. Okej. Okay. Så gick en AI i detta spelet. Alltså, wow. Det är ju... riktigt intelligenta AIs. Men nu ska vi se. Han vill ha sin käpp, ser det ut som där, ja. Med det här, lost his staff. Go, have a look around for it. Ja, jag hittar den. Väldigt mycket tips ger de oss, men jag behöver inte läsa allting. För de ger oss egentligen tips om allting, men ja. Vi ska se nu. Nu är vi monsterögat i alla fall. Då ska vi ställa oss här borta. Och så ska vi trycka på A. Så får vi se vad som händer. Han dunkar i... käppen i marken. Och så kommer det ut ett extra hus här mitt i gatan. Det här är ju lite märkligt. Jag menar, vad händer med de andra husen? De bara skjuts åt sidan. Men ja, jag strunt samma. Nu är vi inne här i alla fall då. Och oj, det är ju nästan en liten dobby kan man säga. Nej, men det är en husalf i alla fall. Oj, de här slåss och grejer. De har så trevligt så. Ja, det verkar som att alla är här nästan. Ron och Hermione och Ginny och Fred och George såklart. Där var de också, ja. Arthur Weasley. Vi såg ju Molly innan. Nu ska vi se, vad säger han nu då? Oh, exposed. Ja, nej, det här är inte bra alltså. Harry har ju brutit mot lagen nu här. För ja, som sagt, man får ju inte använda trollformen utanför Hogwarts. Så nu ska vi in till ministeriet. Och ja, gå på någon sån här rättegång då, antar jag. För... ja, tydligen behövs det, liksom, om man använder Expecto-patronen. Nej, men det är väl ganska allvarligt egentligen, för trollkarlarna vill ju inte bli exposade, typ för mugglarna. Och ja, om Harry skulle ha använt Expecto-patronen utan någon anledning, ja, då är det ett ganska allvarligt brott egentligen. Men ja, det stod att Arthur Weasley kan fixa de här förresten. Det är ganska bra. Då gör vi det. Han kan ju det här med mugglargrejer, antar jag. Så han... ja, han kan fixa sånt här av någon. Ja, det är väl att han är intresserad av mugglar och grejer, så det är väl därför han kan det. Men ja, det finns ju dock en liten grej i lagen då som säger att om Harry
använda Expecto Patronum för att ja, rädda sitt liv liksom, eller om man gjorde det för sitt liv eller sådär liksom, om det var livsfarligt, vilket det var nu då, för det var ju dementorer, så ja, om det var så, så kommer kanske Harry att ja, bli fri då liksom, men vi får se vad de säger i domstolen. Nu ska vi se. Press A when next to a flu network fireplace to travel to a different place, eller någonting stod det, tror jag. Så ja, det kunde vi göra. Här har vi en hatt. Trevligt. Men är det fortfarande samma bana eller? Jag tror ju det, men alltså ja, det måste det ju nästan vara. Jag menar, ja, dark times precis. Men yes, vi ska se här. Vi kan inte ha allt mer pengar. Vi har ju nästan True Wizard alltså. Det är inte jättelångt ifrån. Men vi måste ju vara ganska flitiga nu om vi ska lyckas få den, tror jag. För det, ja, det är inte så jättemycket kvar banan, tror jag inte. Men vi får se. Det känns ändå som att antingen har frameraten blivit bättre, eller så har jag liksom bara blivit mer van. Jag vet inte. Men det känns lite bättre faktiskt, Göran. Det här stället är ju lite coolt. Jag menar, ja, här kommer det hända lite grejer sen om man säger så. Men det får vi se senare. Vi kan ju slå på de här sakerna. Boom, boom. Därmed jag får lite cash. Alltså, tänk att bara kunna skjuta på en stol så får du 300 spänn liksom. Det är ju 3 guldmynt där. Det är inte så dåligt alltså. Ja, vi ska se här. Vad, här har vi någon snubbe. Han vet inte riktigt vad han vill, tror jag inte. Det var ju dumt. Ja, jag vet inte vad vi ska göra åt honom. Vi kan vrida på denna dock. Vad händer då? Då stoppas den, okej. Då kan vi gå upp hit och ta lite cash. 10 000. Oh yeah. Finns det inte en 10 000 här bakom också någonstans typ? Vänta, här fanns det lite. Det var ju ganska bra. Jag tror det finns en här bakom. Och bara gå här. Men det gjorde det inte. Okej, jag hade fel. Kanske bakom här vattnet. Ja, det var lite pengar i alla fall. Men vi fick ju någonting här borta. Det verkar ju vara... Ja, det är ett pappersflygplan. Vi skickar väl iväg den då eller någonting, antar jag. Hej då! Ja, vart åker den då? Den åker runt. Och så åker den in där, okej. Ja, då börjar han vrida där så att dörren öppnas. Okej, ja. Frågan är, varför vill han öppna? Eller... Ja, oj, nu flög det in ett pappersflygplan här. Ja, är dags att öppna då alltså. Jag vet inte. Ja, han kanske har fått order om det eller någonting. Men yes, vi sticker... Och kolla vilken konstruktion här alltså. Det här är ju inte dåligt alltså för att vara... ja, jag vet inte. Ja, men det var fint ändå. Nu ska vi se då. Okej, ja, vi börjar närma oss. True Wizard tror jag det heter. This wizard has lost his toad. Go look for it, stod det. Han har tappat bort sin sköldpadda. Okej. Det är ju lite dumt. Då måste vi ju gå och hitta den. Vi kan ta en titt i alla rum här. Se om det finns någonting. Kan vi gå in i den också? Jag vet inte. Vi kan kolla här inne. Lite pengar här, ja. Men vad kan du ha den då? Varför har du tappat bort den? Det var lite dumt. Där har vi en karaktär. Okej. Kolla vad pengar där inne. Wow, ja, vi behöver dark magic. Ah, yikes. Det har vi faktiskt inte. Eller, Harry kanske blir ond. Alltså tekniskt sett borde ju vem som helst kunna använda dark magic. Harry kunde ju bara blivit ond där för en liten sekund liksom. Men nej, det kände han inte för. Nu ska vi fixa till den här då. För tydligen kan man göra det med en skiftnyckel. Okej, okay, sådär. Wow, okej. Okay. Oh, den bara kryper iväg, okej. Okay. Nu ska vi se, vad är detta för något då? Det var en liten väska. Oh my god, där är den ju. Wow, epic time. You found the wizard's toad, bring it back to him. Ja, det ska vi göra. Här får du, varsågod. Nu ska vi se då. Vad gör du för oss då i frågan? Han lyfter upp en kartong. Och så sprängs den. Vad är detta för något då? Åh, vi ska... Oj, whoopsie daisy. Vi skulle nog bygga någonting här. Ja, precis. Vi ska göra en liten... en klocka, ser ut som. Men finns inget annat vi kan göra här? Typ här borta. Lite pengar kanske, 10 000 så här hade jag behövt. Men det får vi nog inte nu. Vi ska se, vi har en stol. Trevligt. Ja, vi sätter väl in den där då. Och så ja, åker vi väl upp i hissen då. Vi ska upp till, jag tror det är typ högsta våningen eller någonting. Eller nej, vänta, vi är ju redan... Är det kanske lägsta våningen då? Ja, just det, så är det. Ja, här inne då. Det är ju lite häftigt ställe det här ändå. Oj, där är... Wow, det är ju...
ministern, alltså trolldomsministern, och så pratar han med Lucius Malfoy. Det är ju lite skrämmande. Men ja, nu går han, ja, precis. För han får tydligen inte gå in dit, utan Harry ska vara själv. Alltså det här är ju... Shit, alltså det här känns inte så himla bra, alltså. Nu är det farligt här, alltså. Nu ska vi se vad de säger. Oj, han vill... Oj, nu kommer Dumbledore, jaha. Okej. Okay. Epic. Okej, nu får han väl lyssna då. Han tänkte väl bara ge honom domen direkt. Okej, okay, yes, nu visar han det, ja. Men kolla på det här, säger han. Wow, det var ju en dementor egentligen. Oh my god, hon blev inte glad, alltså. Okej, okay, så Dumbledore skyddar väl Harry nu här. Nu ska vi se, nu vill han prata här. Oj, han snackar om Voldemort. Att han är tillbaks förmodligen. Nej, det är inte sant. Det är inte sant. Nej, men ja. Okej, okay, ja. Och så får de rösta då om det ska bli någon dom eller inte. Och tydligen så var det bara en som röstade för dom. Och det var en speciell kvinna som vi kommer få träffa senare i spelet. Som kallas Umbridge, kan jag tillägga. Men ja, fick Dudley, trevligt. Men ja, det var den första banan. Nice. True Wizard fick vi inte. 89% dock, det är ju en hel del ändå. Vi fick ändå 100 000, så jag menar, ja, det är ganska bra tycker jag. Men ja, jag tycker man får skippa. Det går inte ens. Okej, det kanske är bara, man kanske inte kan skippa första banan så här. Vi fick en Goldbrick då, va? Ja, precis. Vi måste trycka på Continue Story här, så det får vi väl ta och göra då, antar jag. Okej, okay, så nu kan vi avsluta. Så i nästa avsnitt så ska vi följa efter spöket och ja, se vad som händer helt enkelt. Jag vet inte varför vi är i diagongränden just nu, men det kanske är hit man kommer typ, antar jag. Jag vet inte. Men ja, tack så mycket för att ni kollat i alla fall. Om ni gillar videon så är det bara gärna like. Så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då!